Lektion 1. Historiska övertygelser. Jorden rör sig runt solen, men under lång tid verkade det mer rimligt att tro att solen rörde sig runt jorden. Ja, det är en fascinerande punkt i historien. Den geocentriska modellen var allmänt accepterad i århundraden. Absolut. Det krävdes mycket forskning och observation för att ändra den övertygelsen. Ja, figurer som Copernicus och Galileo spelade avgörande roller i detta skifte. Deras bidrag var betydande för att främja vår förståelse av solsystemet. Definitivt. Det är otroligt hur vetenskapen utvecklas över tid. Ja, och det påminner oss om vikten av att ifrågasätta etablerade idéer. Jag älskar att lära mig om dessa avgörande ögonblick i vetenskapshistorien. Låt oss fortsätta att utforska fler sådana här ämnen. Lektion 2.0. Hälsokontroll. Läkaren kan behöva göra ett blodprov eller en röntgen för att ta reda på vad som är fel. Det låter allvarligt. Jag hoppas att det inte är alltför oroande. Ja, det är alltid bättre att checka ut tidigt. Absolut. Tidig diagnos kan göra stor skillnad. Jag har hört att vissa problem lätt kan behandlas om de upptäcks i tid. Det är sant. Det är viktigt att lyssna på våra kroppar. Jag ska se till att följa upp läkaren om jag mår dåligt. Bra idé. Att ta hand om din hälsa ska alltid komma först. Jag uppskattar din oro, det betyder mycket. Lektion 3. Kulturella strävanden. Det fanns inget sätt för mig att hjälpa till att föra in i den muslimska kulturen jag drömde om. Det låter utmanande. Vilka aspekter av kulturen hoppades du utforska? Jag drömde om ett progressivt, vördnadslöst och skeptiskt förhållningssätt till traditioner. Det är ett intressant perspektiv. Det är viktigt att utvecklas samtidigt som man respekterar arvet. Exakt. Jag ville blanda moderna idéer med traditionella värderingar. Ja, att hitta den balansen kan skapa en rikare kulturell upplevelse. Jag tror att sådana här samtal kan leda till större förståelse. Absolut. Det öppnar dörren för meningsfulla utbyten. Jag hoppas kunna fortsätta lära mig och dela idéer om kulturell evolution. Lektion 4. Konstnärlig resa. Han reste genom statarna och utforskade konst och kultur. Det låter fascinerande. Vad gjorde han under sina resor? Han reste i Europa från 1841 till 1843 och studerade dåtidens stora målare. Det måste ha varit inspirerande att se deras arbete på nära håll. Absolut. Att lära sig av mästare som Van Gogh och Monet formade hans perspektiv. Jag kan bara föreställa mig hur det påverkade hans egen konstnärliga stil. Ja, det är otroligt hur resor kan påverka kreativiteten. Tycker du att det är viktigt för artister att uppleva olika kulturer? Definitivt. Exponering för olika konstformer berikar det egna arbetet. Lektion 5. Daglig mångfald. Att bo här känns som att uppleva en mångkulturell festival varje dag. Absolut. Mångfalden är det som gör denna plats så levande och spännande.
Ja, jag älskar hur olika kulturer möts för att skapa en unik atmosfär. Det är fantastiskt att se traditioner från hela världen firas i ett utrymme. Exakt. Det ger så mycket färg och liv till våra dagliga rutiner. Jag tycker om att testa ny mat och att delta i olika kulturevenemang. Jag också. Varje upplevelse fördjupar min uppskattning för olika bakgrunder. Det är ett vackert sätt att lära sig och växa som individer. Låt oss göra en plan för att utforska fler kulturfestivaler tillsammans. Lektion 6. Tips för måltidsplanering. Ett tips är att planera dina måltider i förväg. Det hjälper till med budgeteringen. Det är ett bra förslag. Det kan spara både tid och pengar. Ja, när jag planerar i förväg undviker jag impulsköp i mataffären. Absolut. Det gör också matlagning under veckan mycket lättare. Jag tycker att det är bra att skapa en inköpslista utifrån min måltidsplan. Det är smart. Det säkerställer att du har allt du behöver till hands. Dessutom minskar det matsvinnet, vilket är viktigt för hållbarheten. Ja. Det är en win-win situation för både din plånbok och planeten. Låt oss börja laga mat tillsammans för den kommande veckan. Lektion 7. Uppfriskande sammankomster. Ja, det skulle vara underbart. Jag tar även med lite frukt och dryck. Det låter perfekt. Färsk frukt är alltid en hit på sammankomster. Absolut. Jag ska hämta lite säsongens frukter för variation. Bra idé. Det kommer att hålla saker lätta och uppfriskande. Jag ska också förbereda några drinkar som komplement till mellanmålen. Hemgjorda drinkar låter gott. Vad har du i åtanke? Jag tänkte göra lemonad och iced. Det är utmärkta val. De är alltid publikglada. Jag kan inte vänta på vår träff. Lektion 8. Rumsbekvämligheter. Har du faktiskt ett strikjärn och strikbräda i rummet? Ja, det gör vi. Det är bekvämt beläget i garderoben. Det är perfekt. Jag måste fräscha upp min skjorta till middagen ikväll. Absolut. Det är alltid trevligt att ha det alternativet när man reser. Jag håller med. Det gör stor skillnad i hur du känner för ditt utseende. Ja, att se skarp ut kan öka ditt självförtroende under utflykter. Jag uppskattar alltid hotell som erbjuder dessa bekvämligheter. Definitivt. Det visar uppmärksamhet på detaljer och gästkomfort. Jag kommer till det då. Tack för heads up. Lektion 9. Barndomsminnen. Jag minns alltid persikoträdgården eftersom jag och min mormor brukade gå dit och plocka frukt. Det låter så härligt. Att plocka persikor måste ha varit så roligt. Det var det verkligen. Lukten av mogna persikor i luften var otrolig. Jag kan tänka mig. Har du något favoritrecept du gjort med dem? Ja, vi skulle göra persikoskomakare tillsammans varje sommar. Det låter läckert. Det finns inget riktigt som hemlagad efterrätt. Absolut.
De stunderna med min mormor är några av mina finaste minnen. Det är vackert hur mat kan koppla oss till våra nära och kära. Jag skulle älska att besöka en fruktträdgård igen och skapa nya minnen. Lektion 10. Reseberedskap. Kom ihåg att kontrollera eventuella resebegränsningar eller krav innan din resa. Det är avgörande. Det kan spara dig mycket krångel på flygplatsen. Absolut. Jag ser alltid till att titta på visumkraven också. Ja, och det är bra att veta om hälsoprotokoll i destinationslandet. Exakt. Att vara informerad hjälper till att säkerställa en smidig resa. Jag tror att det också är klokt att ha kopior av viktiga dokument. Definitivt. Att ha säkerhetskopior kan vara en livräddare i nödsituationer. Låt oss göra en checklista för att förbereda oss för vår kommande resa. Bra idé. Det hjälper oss att hålla oss organiserade och stressfria. Lektion 11. Historisk handel. Handeln som nu tas över av araber har en lång historia. Ja, det är fascinerande hur handelsvägar har utvecklats under århundraden. Livingstone dog i Afrika 1873, vilket markerar ett viktigt kapitel i utforskningen. Hans resor öppnade för diskussioner om handel och kulturutbyten. Absolut. Han stod inför många utmaningar men bidrog i hög grad till vår förståelse. Det är otroligt hur individer kan forma historiska berättelser. Ja, varje upptäcktsresande sätter spår i världen på något sätt. Låt oss utforska mer om hans resor och deras inverkan på handeln. Det låter som en bra plan. Lektion 12. Hitta erbjudanden. Jag sökte på nätet och läste några positiva recensioner om hotellet. Det är ett smart drag. Recensioner kan verkligen hjälpa dig att fatta ett beslut. Ja, de ger inblick i andra gästers upplevelser. Lyckades du få en bra affär för vår vistelse? Det gjorde jag. Jag hittade en kampanj som inkluderar frukost och gratis parkering. Det är fantastiskt. Det är alltid trevligt att spara lite när man reser. Absolut. Låt oss slutföra våra bokningar och bli exalterade inför resan. Jag kan inte vänta. Det kommer att bli ett fantastiskt äventyr. Ja, låt oss få ut det mesta av vår tid där. Lektion 13. Intellektuellt engagemang. När ett projekt involverar ett statligt kontrakt kan det praktiskt taget bli ett substitut för intellektuell nyfikenhet. Det är en spännande poäng. Det flyttar ofta fokus från genuint lärande till att bara uppfylla kraven. Exakt. Människor kan sluta ställa frågor och bara följa instruktionerna. Ja, det kan kväva kreativitet och innovation i processen. Jag anser att vi bör uppmuntra kritiskt tänkande, även i strukturerade miljöer. Absolut. Det är viktigt att skapa en atmosfär där idéer kan blomstra. Hur kan vi främja den typen av miljö, tror du? Vi kan börja med att ställa öppna frågor och stimulera diskussioner. Det är ett bra tillvägagångssätt. Det kan leda till mer engagerade och motiverade individer. Lektion 14. Starta en bokklubb.
Online. Jag är glad att starta den här bokklubben. Jag också. Låt oss sprida läsglädjen till fler. Absolut. Det är ett underbart sätt att få kontakt över delade berättelser och idéer. Ja, och vi kan utforska olika genrer och författare tillsammans. Jag tror att det kommer att vara berikande att ha olika perspektiv i våra diskussioner. Definitivt. Varje medlem kan ta med sina unika insikter till bordet. Jag är angelägen om att se hur våra diskussioner utvecklas för varje bok vi läser. Jag också. Låt oss sätta ett datum för vårt första möte snart. Låter bra. Jag kan inte vänta med att dyka in i den första boken. Lektion 15. Tankeväckande meddelanden. Det är en bra idé. Vi kan skriva ett omtänksamt meddelande i kortet. Absolut. Personliga inslag gör hela skillnaden. Ja, det visar att vi verkligen bryr oss och uppskattar mottagaren. Jag håller med. Ett hjärtligt meddelande kan förgylla någons dag. Vad bör vi inkludera i vårt budskap för att göra det speciellt? Vi kan dela ett favoritminne eller uttrycka vår tacksamhet. Det är perfekt. Det är en personlig och meningsfull touch. Låt oss brainstorma några idéer innan vi skriver ner det. Jag är exalterad över att skapa något minnesvärt tillsammans. Lektion 16. Njut av föreställningar. Varje år njuter hundratusentals människor av att gå på föreställningar av olika slag. Ja, det är otroligt hur konsten förenar människor. Absolut. Liveframträdanden skapar en unik atmosfär som inspelningar inte kan replikera. Jag älskar energin hos en livepublik och kopplingen till artisterna. Det är en delad upplevelse som lämnar bestående minnen. Ja. Dessutom stödjer det konstnärerna och konstgemenskapen. Jag tycker att vi ska göra en lista över föreställningar vi vill se i år. Det är en bra idé. Låt oss se till att vi inte missar något spännande. Jag ser fram emot att njuta av fler live-evenemang tillsammans. Lektion 17. Uppgradering av elektronik. Jag är exalterad. Att uppgradera vår elektronik kommer att göra stor skillnad i våra liv. Absolut. Ny teknik kan förbättra våra dagliga rutiner avsevärt. Ja, bättre enheter innebär ofta förbättrad effektivitet och produktivitet. Jag håller med. Det kan också göra fritiden roligare. Vilka uppgraderingar funderar du på för vårt hem? Jag funderar på att skaffa en smart högtalare och en ny TV för bättre underhållning. Det låter som utmärkta val. Jag är helt för att göra vårt utrymme mer funktionellt. Ja. Låt oss undersöka våra alternativ och hitta de bästa erbjudandena. Jag kan inte vänta med att uppleva allt dessa uppgraderingar kommer att erbjuda. Lektion 18. Hushållssysslor. Du kan damma av möblerna och sopa upp smutsen runt huset. Ja, det är viktiga sysslor som håller allt snyggt. Du kan också bädda sängarna. Fräscha sängkläder kan verkligen lysa upp rummet. Absolut. Sängarna måste se inbjudande ut för en mysig atmosfär. Jag tror att det är viktigt att hålla ett rent och organiserat utrymme.
Definitivt. Det bidrar till en mer avkopplande hemmiljö. Låt oss skapa ett schema för att hålla koll på allt. Det låter som en bra plan. Att arbeta tillsammans kommer att göra det lättare. Jag delar gärna ansvaret med dig. Lektion 19. Saknat bagage. Ursäkta mig, mitt bagage saknas. Jag är ledsen att höra det. Kan du beskriva det för mig? Ja, det är en blå resväska med en röd etikett fäst på handtaget. Tack. Jag ska kolla vårt system för att se om det har hittat. Jag uppskattar din hjälp. Det är ganska stressigt att tappa bagage på resan. Jag förstår. Vi ska göra vårt bästa för att hitta det snabbt. Jag hade några viktiga saker där inne, så jag är lite orolig. Jag kan tänka mig. Vi kommer att hålla dig uppdaterad om eventuell utveckling. Tack. Jag hoppas att det dyker upp snart. Lektion 20. Hitta vägbeskrivningar. Ursäkta mig, kan du guida mig till närmaste tågstation? Naturligtvis. Det är bara några kvarter härifrån. Stor. Kan du berätta det bästa sättet att komma dit? Ja, bara gå rakt ner på den här vägen och ta vänster vid trafikljuset. Tack. Hur lång tid tror du att det tar att gå dit? Det bör ta cirka 10 minuter om du går i jämn takt. Det låter hanterbart. Jag uppskattar din hjälp. Inga problem. Ha en bra resa. Tack igen för vägbeskrivningen. Lektion 21. Familjemåltider. Min mamma och pappa lagar middag där varje kväll. Det låter härligt. Familjemiddagar är så speciella stunder. Ja, mitt hus har ett vardagsrum där vi alla samlas för att äta tillsammans. Det är underbart. Det är trevligt att dela måltider och hinna med varandras dag. Absolut. Det skapar ett starkt familjeband. Jag håller med. Vilken är din favoriträtt som de gör? Jag älskar deras hemlagade pasta. Det är alltid en hit. Det låter läckert. Jag skulle gärna prova det en dag. Du är välkommen att äta middag med oss när som helst. Lektion 22. Hantera utmaningar. Har du ställts inför några intressanta utmaningar hittills? Ja, att behöva hålla deadlines kan vara svårt ibland. Jag förstår fullständigt. Det kan kännas överväldigande med så mycket att göra. Absolut. Jag tycker att det hjälper mycket att hantera min tid effektivt. Det är ett smart tillvägagångssätt. Att prioritera uppgifter kan verkligen lätta på trycket. Ja, och det hjälper mig att hålla mig organiserad och fokuserad på det som är viktigt. Jag tror att det är viktigt att vara flexibel också, eftersom oväntade saker kan uppstå. Definitivt. Anpassningsförmåga är nyckeln för att övervinna utmaningar. Låt oss dela med oss av tips om hur vi kan stötta varandra i tuffa tider. Lektion 23. Arkitektoniska strävanden. Nickes byggnader och omgivande marker är konstruerade mycket som en religiös plats. Det är ett intressant perspektiv.
Det speglar verkligen deras varumärkes ambitioner. Ja, designen känns nästan helig, vilket understryker vikten av deras uppdrag. Absolut. Det skapar ett utrymme som inspirerar till kreativitet och innovation. Jag tror att arkitekturen uppmuntrar anställda att ansluta till sitt arbete på en djupare nivå. Definitivt. När en arbetsplats känns meningsfull främjar den en stark känsla av gemenskap. Det är fascinerande hur fysiska utrymmen kan påverka våra tankar och handlingar. Jag håller med. Genomtänkt design kan öka produktiviteten och välbefinnandet. Jag hoppas att fler företag tar till sig detta koncept i framtiden. Lektion 24. Det saknade passet. Här är mitt pass. Vad händer om jag inte hittar den någonstans? Det är ett avgörande dokument. Om den försvinner måste du rapportera den omedelbart. Ja, jag har hört att det kan vara jobbigt. Hur ser processen ut? Först bör du kontakta den lokala ambassaden eller konsulatet för hjälp. Det är vettigt. De kan vägleda dig genom att få en ersättare. Exakt. Det är viktigt att ha alla dina resehandlingar i ordning. Jag kommer att se till att förvara kopior av allt på ett säkert ställe. Det är ett smart drag. Det kan spara dig mycket stress senare. Jag kommer definitivt att vara mer försiktig i framtiden. Lektion 25. Smickrande modin. För äppleformer kan Empire midjeklänningar vara mycket smickrande. Absolut. De framhäver midjan och flyter vackert. Ja, de skapar en härlig silhuett utan att vara för tajt. Jag älskar hur bekväma de är, speciellt på sommaren. Exakt. De är perfekta för en ledig dag eller ett speciellt tillfälle. Har du några favoritfärger eller mönster för de klänningarna? Jag föredrar solida färger, men blommönster kan också vara fantastiska. Ja, blommönster ger en fin touch av femininitet. Låt oss gå och shoppa tillsammans någon gång efter nya kläder. Lektion 26. Hälsosam salladsider. Vad sägs om en färgglad quinoa-sallad med rostade grönsaker och en citronvinägret? Det låter gott och hälsosamt. Jag älskar quinoa som bas. Ja, den är fullproppad med protein och verkligen mättande också. Absolut. Dessutom kommer de rostade grönsakerna att ge fantastisk smak. Jag tror att citronvinägretten kommer att föra ihop allt perfekt. Definitivt. Det ger en uppfriskande känsla till salladen. Låt oss göra det till vår nästa träff. Bra idé. Jag kan inte vänta med att njuta av det med dig. Att laga mat tillsammans kommer att göra det ännu roligare. Lektion 27. Söker stöd. Jag ska ge det ett försök. Det låter effektivt. Vad sägs om att söka stöd från vänner? Det är en bra idé. Att ha ett stödsystem kan göra stor skillnad. Ja, vänner kan ge motivation och ansvar. Absolut. De kan också erbjuda nya perspektiv och råd. Dessutom kan du få dem att kännas mer verkliga om du delar dina mål med andra. Ja,
Det skapar en känsla av engagemang för dina ambitioner. Jag är glad att börja den här resan med hjälp av mina vänner. Jag också. Låt oss uppmuntra varandra på vägen. Jag ser fram emot våra framsteg tillsammans. Lektion 28. Njutbara upplevelser. Jag är glad att du gillade det. Har du klagat på tjänsten? Nej, jag tyckte det var ganska bra överlag. Det är fantastiskt att höra. Det är alltid trevligt när förväntningarna uppfylls. Absolut. Det gör hela upplevelsen mycket roligare. Jag tror på att ge feedback när det är förtjänt. Ja, konstruktiv feedback kan hjälpa till att förbättra tjänsterna. Jag delar alltid gärna med mig av positiva erfarenheter också. Jag också. Det är viktigt att känna igen god service. Låt oss återbesöka det stället snart för ännu en trevlig måltid. Lektion 29. Spice shopping. Ja, ganska mycket. Men det tog ett tag för mig att hitta kryddgången. Jag vet hur det känns. Livsmedelsbutiker kan vara så förvirrande ibland. Absolut. De verkar ändra layouten ofta. Ja, och det finns så många olika märken att välja mellan. Jag letade efter en specifik krydda för ett nytt recept. Vilken krydda var det? Jag behövde rökt paprika. Det är en så unik smak. Det är ett fantastiskt val. Det förbättrar verkligen rätter. Jag är sugen på att testa det i min matlagning. Lektion 30. Träningsrutiner. 3 gånger i veckan. Det är imponerande. Vilka är dina favoritträningsaktiviteter? Jag gillar verkligen en blandning av konditionsträning och styrketräning. Det är en bra balans. Jag tror att båda är viktiga för den allmänna konditionen. Absolut. Jag älskar att springa och även att slå vikterna på gymmet. Det låter som en fast rutin. Har du en föredragen tid att träna på? Jag föredrar att träna på morgonen. Det ger energi hela min dag. Jag beundrar det. Jag har oftast svårare att bli motiverad på morgnarna. Det tar lite tid att vänja sig vid, men det är det värt. Jag kanske borde ge morgonträning ett försök. Lektion 31. Nattliga hemligheter. Trädgården verkar bara dyka upp på natten. Det låter mystiskt. Vad händer där efter mörkrets inbrott? Varje kväll glider Tom ut till denna gömda trädgård för att vårda den. Vad spännande. Vad odlar han där? Han odlar sällsynta blommor som bara blommar i månsken. Au. Det måste vara en magisk syn att se. Ja, han säger att färgerna är ännu mer levande på natten. Det skulle jag gärna se. Det låter förtrollande. Kanske kan vi gå med honom en kväll för att uppleva det tillsammans. Lektion 32. Meningsfulla samtal. Vi lägger tid på att förklara vad vi betyder för honom. Det är viktigt. Tydlig kommunikation hjälper till att stärka förståelsen. Ja, han säger att han tycker om att vara här och lära av oss.
Det är underbart. Det visar att han värdesätter upplevelsen. Jag tror att skapa en välkomnande atmosfär uppmuntrar till fler frågor. Absolut. Det främjar en känsla av gemenskap och tillhörighet. Jag är glad att vi kan dela våra kunskaper och erfarenheter med honom. Jag också. Det berikar båda våra liv i processen. Låt oss fortsätta ha dessa meningsfulla samtal. Lektion 33. Göra planer. Låter som en plan. Låt oss träffas där imorgon eftermiddag, eller hur? Ja, det funkar perfekt för mig. Vilken tid föreslår du? Vad sägs om 14:00? Det ger oss gott om tid att chatta. Det låter bra. Jag kan inte vänta med att hinna med dig. Jag också. Det är alltid trevligt att ha en avslappnad eftermiddag tillsammans. Absolut. Har du något specifikt i åtanke inför vårt möte? Jag tänkte att vi kunde diskutera våra kommande projekt och brainstorma idéer. Det är en underbar idé. Jag är glad att dela med mig av mina tankar. Perfekt. Vi ses då. Lektion 34. Bra strategi. Jag hoppas att allt går smidigt med ditt projekt. Tack. Hur lång tid brukar det ta? Det kan variera, men vanligtvis några veckor. Det är inte så illa. Jag planerar därefter. Bra idé. Det hjälper att hålla ordning. Ja, jag ska göra en checklista för att hålla koll. Det är en bra strategi. Har du börjat den? Lite, men jag ska dyka in mer i helgen. Perfekt. Jag är säker på att du kommer att göra det bra. Lektion 35. Följ folkmassan. Vad är det som får människor att bete sig på samma sätt? Det är intressant hur vi tenderar att följa vad andra gör. Ja, socialt inflytande kan vara ganska kraftfullt. Definitivt. Det är som en flockmentalitet ibland. Jag undrar om det är instinktivt eller inlärt beteende. Förmodligen en blandning av båda. Socialisering spelar roll. Sann. Det är fascinerande att studera mänskligt beteende. Jag håller med. Psykologi ger så många insikter. Jag vill gärna läsa mer om det. Lektion 36. Spelstrategi. Lagets strategi var stark den här säsongen. Definitivt. Det är imponerande hur de anpassade sig. Jag tror att deras kommunikation var nyckeln till deras framgång. Ja, lagarbete gör verkligen skillnad. Såg du den senaste matchen? Det var intensivt. Det gjorde jag. Sista minutenmålet var spännande. Det höll mig på kanten av min stol. Samma här. Jag älskar att se matcher live. Jag också. Det finns inget som liknar atmosfären.